Hej igen! Välkommen till genomgång av promille och ppm. Vill du hänga med så går till sidan, inte gå, öppna boken i sidan 109. Och för att börja med. Okay. Jag har ju nämnt något i början av det här kapitlet om promille och ppm. Okay. Så jag ska göra här också. Procent, vad är det för någonting? Procent är ju på grund av den här suffixet, heter den centi eller en hundradel. Det är många som det är för mycket över oväsen. Okej. Centi eller hundradel heter den. Okej, så vi har hundradel. Det är därför att vi multiplicerade och dividerade med 100. När vi pratar om promille, den här mille betyder tusendel. Okay. Och den här ppm har man inte översatt, det är PPM, det är på engelska heter den parts per million. Okej, så det betyder miljondel. Hur man räknar med promille, ppm, med procent är exakt samma. Du behöver bara delen, andelen och vad heter den då? Hela. Och gör jag också igen här, min. Så har jag delen här. Du har hela här. Och vi har andelen där. Antingen i procent, i promille eller ppm. Men se till bara att omvandla den till bruk eller decimal. Med min räknare är det bäst är ju med decimal. Okej? Så är det ju. Så till exempel nu, det är många som till exempel Trisslott till exempel. De har 16 miljoner. Så. Lotter. Och säger de att de är så stolta att det är många, nej, jo, 160 miljoner är det ju, inte 16 miljoner. Att de har 3 miljoner som är vinstlotter. Och de är så stolta och säger att vi har 3 miljoner stycken som är vinstlotter. Men en fråga är att hur många procent är det som är vinstlotter? Så om vi dividerar 3, dividerar med 160, så får vi 0,0. Så har vi 3 miljoner, dividerar med 160, så får vi 0,01. 875 eller cirka 19%. Och det här finns vinstlotter, det är bara finns 20 kronor, 100 kronor. Det finns inte så många. Det finns bara till exempel säger vi att det finns 3 stycken som är mer än 1 miljon. Det är bara 3 stycken. Så vi har 3 av 160 miljoner. Så är det 3 dividerat med 160 miljoner. Så får jag 0,001.
0, 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sju, fem. Så, ja, det är det. Jätteliten del av som om man vill vinna mer än en miljon. Och sen säger vi så här, ja, men hur många procent är det då? Ja, det går inte att säga det i procent. Därför om jag skulle multiplicera den här med 100% så får jag 1, 2, så har jag 0,0000. 1, 2, så har jag 4, 1, 8, 7, 5%. Ah, det är inte så optimalt, men hur många promille är det då? Så multiplicerar jag det här istället med 1000, så blir det 0,000 promille. Ja, just det, jag har glömt till och med. Promille har den här beteckningen. Procent har den här beteckningen och ppm har ppm som beteckningen. Jag har glömt att berätta det. Okej, så det här är det. Jätteliten. Men kanske det är bättre om vi ska multiplicera den här med en miljon. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det är det 0,1875 pp. M, alltså 0,1875 miljondel betyder det. Det beror på hur stor är ditt tal. Då är det, använder du antingen 100%, 1000 promilli eller miljon ppm. Alkohol i blodet använder man promille. Bakterierna i en kropp till exempel. Eller använder man hur många ppm som finns i luften av koldioxid som finns i luften till exempel. Då använder man ppm. Så det beror på. Men hur man räknar är det exakt lika som vi har lärt oss hittills. Så det här är sista för kapitel 2. Då är du klart med kapitel 2. Då är det, om du tittar på 110, nej det finns också 109, till 111 så är det 2096 till 2106 uppgifter som du ska lösa. Och sen tittar du på lite sammanfattning där. I sidan 114, hur ska du så att du kommer ihåg vad vi har gått igenom hittills. Och sen blandade uppgifter 115 till 119, ganska många. Och det finns en till utmaning där, fler utmaningar i sidan 120 till 121. Och sen prova test 2A som är utan miniräknare, gör det utan miniräknare. Och test 2B som är med miniräknare. Så, och sen du kan komma till skolan om du är min elev och göra prov. Och vi ses till kapitel 3. Ha det så bra. Hej då!